vi precis köpt biljetter här. Tack. Kolla. Okej, här har vi en karusell som Linnea funderar på att åka. Kolla Linnea. Och nu är vi på väg till konserten med Danny. Och så vill de alla göra sig idag. Hej allihopa, ännu en ny video nu. Idag är det Kalmar stadsfest och Riks-FM-festival som vi ska gå på. Det är ju också matfestival är det. Matfestival. Ja. Och där var så är ju festivalen sen. Ska vi gå bort till mattältet? Vi har precis lämnat av Issy. Issy. Hej då Issy. Ha det så kul. Och vad ska vi göra? Oh, kolla. Slush. Oh, Linnea. Vill du ha en sån? Kom då. Vill du ha en sån? Ja. Kolla här vad du fick. Va? Wow. Så gott. Va? Och i hela bilden. Vilket håll ska vi ta där åt eller? Ska vi kolla där åt först? Kolla där. Kolla roliga. Oj, kolla den längst bort där. Där du sitter ner. Såg du den? Och där kan man vinna en påse med massa roliga gosedjur. Och där har du små vattenkoppar i sig. Oj, klibbade du på mamma nu? Kolla där. Jag vill ha den och få
Isabelle, är vi nöjda med festivalen? Förutom att jag har jätteont i ryggen. Så allihopa, då är vi hemma hos mormor här och morfar. Och vi har precis ätit. Och här ser vi alla som försöker komma hem från stadsfesten. Jättemycket kö. Var det en rolig dag på festen? Mm. Ja, och vet du vad vi ska göra imorgon? Imorgon ska vi faktiskt besöka matmarknaden. Så vi ses imorgon. Från stadsfesten igår. Då är vi vid foodfestivalen nu. Och vart ska vi, Linnea, du som har varit här med din kompis? Där har vi fish and chips. Vad har vi här då? Afrikanskt. Åh, oh, pappa måste filma. Ja, vi har afrikanskt delikatessmat. Det är god kyckling med... Kaper. Sen har vi olika grytor från Afrika då. Vad är det här för något, paella? Och här är det spansk mat. Paella seafood. Dukebap har vi här. Ska vi se, vad är det för något? Vildsvinskebap. Tänk på det. Här har vi lite oliver, goda oliver från Grekland. Se, vad finns det mer oliver vi har? Hallå? Nu smakar vi en oliv. Är det äkta grekiska oliver? Mm. Och goda grejer. Turkisk baklava. Bombsize kunde där jag kom i. Ja. Det kan nog gå av. Det är lite glad. Oj, panna cotta och mozzarella. Oj. Men vi går att äta först, sen så plockar vi lite. Oliv och sånt måste vi köpa. Ja, men det här måste vi. Filt och sånt, det kan du bara filma. Och lite. Är det färskpasta eller? Ja, äggpasta. Vi köper pasta med gud. Ja, olivolja. Här har vi kokpork. Kokpork har vi på gång. Jättegott luktar det också. Oj, oj. Eller vad är det för kött? This is lamb, sir. Thank you. Your meat.
Fantastic. Served together with our own barbecue sauce, melted cheddar cheese and coleslaw on top of that. Yeah, it's you can have it as a burger or together with fries. Grillat från ugnen. Riktig mat att kolla på tillbaka. Vad är det för något nu? Goa. Krispet. Det är en god. Det här är ju... Ha? En sån där. Okej, vad har vi för oss då? Åh, det är fullt med jätte. Ja, det är jättegott här. Vi ska få min... Beef and turkey chicken mushrooms. Hallå, vi har lite potatis. Vi har calamari maioli. Så har vi rätt patrullet såklart. Kristig sambrö, nu ska vi se. Ställ i massa goda ostar. Kanske man kan ta med sig och lite torkat kött. Så, hej. Då har vi sen lite ostar på det. Så, jättegod pizza. Tack, pizza. Margherita. Questa era prosciutto. No, è già troppo prosciutto. No. Wow. Grazie. Och ni är från Venezuela, mat? Jag är från Peru, men de är från Venezuela. Ja. De är... Är det något man brukar äta på street food i Venezuela, eller? Ja, i Colombia också. Colombia. Ja, det är väldigt traditionellt där. Okej. Okay. Superbra. Så det är latinamerikansk street food. Vad är det för bröd ni har? Är det majsbröd eller vad är det för bröd? Hallå. Får jag lukta på den? Wow, ah, det är jättegod! Okej, då går vi vidare. Nu ska ju mamma och pappa äta lite. Vi kan vänta på food court, på maten. Jag har pulled pork med något. Coleslaw. Vi smakar pulled pork ändå. Smakar den innan faktiskt när vi kom. Kolla, och Nutella. Wow. Vad god. Ser du? Det är Fick massa av ris i, du kom inte ihåg. Nej, hon ska smaka den. Åh, oh, var den god?
Vi har vid smyckena och Isabel håller på att fundera på vad hon ska ha. Det fanns jättemycket. Jag tror att jag ska ha den svarta. Ska vi se den? Tack. Hej. Du får mamma pengarna. Ovanligt att se pengar, va tjejer? En glass ska hon ta, men inte filter då. Jo, hon ska bara få någon grej. Vad vill du ha? Så allihopa, då var vi på matmarknaden innan och nu är vi på väg till konserten med Danny som spelar här på stadsfesten. Här var det jättemycket plats. Vi närmar oss finalen för i år. Och ingen kan ta oss bättre i mål, tänker jag, än den då. Jag hörde detta!
fest. Och ni ser här, det är inte mycket folk kvar. Alla är borta här nu.